varje natt är det samma mardröm. Jag har försökt göra allt för att glömma. Gå vidare. Jag är inte personen som lever över sina gränser. För snart 2 år sedan jobbade jag för det multinationella företaget Speedset. Ändå upptäckte jag en dold transaktion. Jag grävde vidare och spåren ledde raka vägen till ett dotterbolag ägt av en omtalad bankkedja belägen i Ryssland. När jag berättade för min ekonomiavdelnings chef att det var något som inte stämde blev jag tystad och blev tillsagd att inte göra något utan invänta klartecken. Det som hände sedan är smärtsamt att tänka på. Min humana sida dog den 18 mars för 2 år sedan. Jag gick under jorden och tog kontakt med min gamla försvarsmaktstjänare. Under 2 år av ständig oro, febrilt jobbande och sökande är vi äntligen redo. Dragan, inofficiell ledare av dotterbolaget, borde valt sina lönnmördare varsammare. Det skulle ha avslutat jobbet. Hämnden är min. Hallå? Är den klar? Ja, den blev precis klar. Det här kommer att förändra allting. Möt mig om en timme. Still! Ta det lugnt. Ja, jag har gjort min del. Har du gjort din? Första brickan för idag. Det finns ingen återvändo nu. Bra. På den här skivan finns all information vi behöver. Vad gör vi om folk börjar bli misstänksamma? Då får vi ligga lågt. Du vet att jag är inte den typen. Om du vill få bort männen som gjort våra liv till ett helvete, gör det bäst i att lyssna på vad jag säger. Jag vill inte att de där avskummen ska få leva en minut till. Bra, då är vi 2. Vi riskerar för mycket. Vi blir slarviga nu. Du måste lova mig en sak. Vad? Om jag inte klarar mig. Du kommer klara dig. Men om jag inte klarar mig. Jag fixar det. Driven by hate, feeling no remorse,
of the sky, haunted by dreams, haunted in the streets, but you won't get them dead out of your league. Right in the wrong won't keep you long. Killed for deeds you forever will forgive. Coming late at night, filling up the sky with souls of darkness rejected by God. They won't stop, they cannot. Some call them crooks, but off the books they're heroes. Yeah, they are. Cleaning up the dirt, let the good ones walk the earth. Serving the
också du som har saboterat för min organisation. Ja. Av vilken anledning, om jag får fråga? Jag verkar inte förstå syftet med din... ditt... förståeliga dödande. Mina kompanjoner. Dödade min fru. Tror du den första som är ute efter mitt liv? Det är patetiskt! Avsluta det här. Håller du på med? Jag är död. Jävel! Oh yeah!